Hej allihopa och glad onsdag på er. Nej. Har du färgat håret igen Elin? Nej. Du kan ju aldrig bestämma dig. Nej, lägg av din jäkla fobik. Jag är en och samma Elin. Idag i dag så är det dags för ännu en lektion i skånska. Om du inte har sett det lätt så gå ner i beskrivningen och klicka på länken för att skaffa dig lite förförståelse i skånska. Ja, för i helskottan, nu ska du få lära dig 20 skånska ord till. Att spisa är när man äter gomad. Och spisa är, om jag har förstått det rätt, ett lånord från danskan. De säger spise. Jag är inte bara på danska, okej, jag förstår inte danska. Många icke-skåningar säger faktiskt till skåningar att det låter som att vi pratar på danska. Men har du hört danska? Alltså det låter som... Alltså det är två helt olika språk. Har du hört deras räknesystem? Det... Exempel på vad man kan spisa då är päror eller pantofflor som du säger då. Eller kanske potatis som du kanske säger. Kärt barn har många namn. Redig. Om du är redig så är du ordentligt och det är ordning och reda med dig. Räligt. Om någonting smakar redigt äckligt så smakar det räligt. Som liksom, det här är vatten i denna. Det är inte räligt, det är... ganska gott. Men om jag skulle äta den här flaskan, då hade det nog smakat ganska rätt. Tjocke. Nu är det säkert många av er som tänker på typ Ed Sheeran, Ida Hammarbäck, drogad katt, rödhåriga människor. Men icke, för originaltocken är denna. Det är från tuppen detta uttrycket kommer ifrån. Så slutsats. Originaltocken kom före Ed Sheeran. Ja. Yeah. Getar betyder getter. Okej, den hittar jag faktiskt på själv. Det är kul med dålig grammatik. Getar, bondar, stångar, alltså. Mög. Skit och mög och smuts och usch. Om du vill beskriva någonting riktigt för jävligt så är mögigt rätt ord. Rädigt, mögigt. Vid. Nu kanske ni tänker att de här byxorna, de är ju vida. Men vet ni vad? De här byxorna är både vida och vida. Hen och henne är ord som typ hjälper till att beskriva en viss destination. Min mormor brukar till exempel säga, var hen ska vi gå? Och oj, ända där henne. Så jag tror att man kan översätta det typ till någonstans, eller där, eller någonting liknande. Osse. Osse! Nej, alltså det går inte att säga på något annat än skånska. Det betyder också. Vissa skåningar, främst äldre skulle jag tro, säger osse. Själv säger jag osse. Och det tycker jag är ganska smidigt för att det blir lättare att säga ett ord om man bara, nej, den där konsonanten spelar ingen roll. Vi skippar dig. Vi sippar dig. Hye. Hyet. Huvet. Huvudet. Alltså hör ni, det blir liksom lättare att säga om man bara, nej, de där konsonanterna, det spelar ingen roll. Det är inte bärande för diskussionen. Ruva. Nej, det är en såskorpa. Jag skulle gissa på att man säger det för att man brukar ju riva på såskorpor. I alla fall jag. Och så blir det bara att man ruvar och så är det en ruva helt plötsligt. Him. Hem. För fanken Kalle, gå hem med dig. Tollor betyder tofflor. Lite söta trätofflor. Boppe. Alltså detta är mitt favorit på skånska på riktigt. Boppe betyder bröst. Alltså en boppe, två boppar. Abbekatt är en härmapa. Och det är ordet makes sense ju mer jag tänker på det. För att okej, abbe vet jag inte var det kommer ifrån. Men liksom varför heter det härmapa? Just det djuret skulle man ju faktiskt kunna byta ut till vad som helst. Och skåningar har bytt ut det till katt. Av någon anledning. I don't know. Så det finns alltså abbekatter, men så finns det även abbekater. Och det är en jävla skillnad ska ni veta. För en abbekat är en advokat. Och jag antar att det heter så för att det är lättare att säga på skånska. Abbekat, advokat. Abbekat, advokat. Alltså testa själva, det är lättare. Augebräda. Ni vet när man åker häst och vagn.
Inte för att det är sånt jag gör på en daily basis, men liksom, ni kanske vet hur det ser ut. Det är liksom två hästar, eller flera, eller en, jag vet inte. Och sen bakom hästen så är det en vagn som den drar. Och alla som sitter i vagnen sitter på agebrädor. Det är liksom brädan man sitter på. Drommel betyder fåbäck. Eller ja, en klumpeduns. En klumpig människa för tröden. Om man är för tröden så är man avundsjuk. Så om någon beter sig som en fåbäck mot dig, så är det bara att säga, du är bara för tröden. Okej, så vad händer då om vi sätter ihop alla dessa skånska ord till en enda stor skånsk berättelse? Mio kallar himmaj för att spisa lite godmord. Hon sa att jag skulle skynda mig ena hem dit. Så jag tog vagnen och höll mig i agabrädan. Men det skumpade så för jävligt så jag fick ont i popparna. Jävla mög! Men i alla fall så på vägen hem så såg jag en massa vida getar och tockar. Vilka drommeldjur de är de där alltså. Jag kliar mig också på min ruva på bakhuvudet. Det är ju inte så jäkla bra att göra det, men jag har fått det från min mor. Jag är en liten abbekatt jag. Jag jobbar också som abbekatt. Jag vet att jag är för tröden på mig. Men i alla fall när jag kom hem så tog jag med mina tullor och så spisar jag redig god mål. Sådär allihopa, det var allting jag hade att bjuda på idag. Jag har även en fråga. Vilket ord är ditt absolut favorord på skånska? Kommentera där nere, jag är väldigt nyfiken. Om ni är sugna på en del 3 av skånska ord med Elinens, så är det bara att ge den här videon en tumme upp, så ska jag absolut fixa. Alla mig på Snapchat, Elinens med 4S. Och följ mig på alla mina andra sociala medier, Elinens med 3S. Ni får ha det jättebra, så ses vi snart.